Så är det med det, ja. Det är också ishockeyomgång i elitserien ikväll. Och där ska vi ikväll titta till ett lag som inte mer än ett och jämnt håller sig över vattenlinjen, det vill säga slutspelsträcket i tabellen. Det lustiga med det laget är att det har ettan och tvåan i poängligan. Det mindre lustiga är att man alltså knappast har slutspelsplatsen klar. Ett av tvåan i poängligan heter Peter Gradin respektive Bo Berglund. Laget heter AIK. Motståndaren ikväll heter Björklöven och är säker tvåa i tabellen. Här är Johannes Håll. Första nedsläpp i matchen. Ja, elitseriens två vassaste anfallsspelare finns alltså i svartklädda AIK. AIK som trots detta balanserar på slutspelsträcket, precis som Bosse Hansson sa. Laget är lite ihåligt, saknar den riktiga stabiliteten. Men som sagt, Peter Gradin och Bosse Berglund finns där och sätter spets på AIKs attacker. Här är det Hans Edlund för Björklöven som tar in pucken i zon. Och Björklöven skapar den första möjligheten i matchen. AIK då, med Mats Hessel vid pucken, och han sätter ordentlig fart. Domaren signalerar för utvisning. Pucken går vidare till Anders Gossi bakom buren. Han spelar vidare till, ja just det, Bosse Berglund. Efter 45 sekunders spel, 1-0 till AIK. Bosse Berglund via Göte Välitalis benskydd. AIK sedan är numerärt underläge 5 minuter in i matchen. Björklöven jagar lite extra efter sitt första mål i matchen då naturligtvis. Matti Pauna. AIK:arna försöker komma undan med pucken. Peter Gradin. Thomas Gradin skjuter fart, en bra skridskåkare. Lurar Roger Hägglund på pucken och trycker faktiskt in 2-0 till AIK i numerärt underläge. 5 minuter och 21 sekunder in i matchen. Trots ivriga Björklöven-protester både mot offside och neddragning mot Roger Hägglund så dömer vi 2-0 och gör tekning reglementsenligt. AIK tillbaka in i egen zon. Björklöven snabbt där igen med Mikael Andersson som snor åt sig pucken. Inte bara det, han snor runt och ser till att Ulf Andersson mycket enkelt kan skicka in 1-2, bara 15 sekunder efter AIKs 2-0-mål. 2-1. Björklöven hade ökat tempot, nu kommit in i matchen. Ordentligt. AIK började få svårigheter, framförallt i markeringsspelet från mittzon och bakåt. Hamnade ofta i numerära underlägen bakåt, så att säga. Som här, när Ulf Andersson kommer fri, men han föredrar att gå ner i hörnan. Ja, egentligen gör han väl inte det, men han tappar iväg pucken. Ja, Bosse Berglund är en färgstark spelare, inte bara effektiv utan också mycket sevärd. Här är han igång. En av våra riktiga hockeyartister. Får pucken tillbaka av Björn Hellman och snitsar till ett backhandskott som Göte Välitalo nätt och jämnt lyckas notera. Knappt 3 minuter kvar av första perioden och AIK går till anfall igen. Mats Hessel. Försöker hitta tillbaka till Gossi som går omkull. Bra spel istället av Björklöven bakåt till Roger Hägglund som rappar till. Backarna kastar sig och framför buren blir Johan Törnqvist ensam. Kallt och säkert. 2-2 efter 17 minuter 36 sekunder. 2-2 var det efter den första perioden och nu ska vi gå in till den tredje. Vart tog andra perioden vägen, frågar sig möjligen vän av ordning. Och den har vi som är här på Johanneshov försökt glömma så gott det nu går. Det var nästan så att man tyckte synd om den stackars pucken ibland som den blev behandlad i andra perioden. Men nu är vi alltså i tredje. AIK har plockat ihop bröderna Gradin, Thomas och Peter med Bosse Berglund och då har de en väldigt stark kedja. Och här kommer han igen, Bosse Berglund. 2 gånger Thomas får assisterande passningar för 3-2-målet som Bosse Berglund gör. Backen Thomas Olén och målvakten Thomas Östlund. Efter 5 minuter 54 sekunder 3-2 till svartklädda AIK. Björklöven gör som efter 2-0-målet. Stormar fram för att försöka komma till en kvittering så fort som möjligt. Mot Thomas Östlund som står i AIKs by. AIK:arna kan inte ta sig ut. Mikael Andersson. Och nu vidtar rena kanonaden här. Pucken måste ju in här förr eller senare. Erik Christiansen var där, norrmannen. Ulf Andersson var där, Mikael Andersson var där igen. Men AIK grejade det. 3-2 står sig och med bara
8 minuter kvar av matchen är det fortfarande 3-2 till AIK. Vi återkommer. Så ska vi se hur det har utvecklats på Johannes Hov mellan AIK och Björklöven i sista perioden. Ja, 3-2 till AIK senast vi hördes av från Johannes Hov. Nu har AIK en spelare mer på isen. Björklöven som åkte mer än de kämpade och spelade får det lite stressigt naturligtvis i den här situationen. Peter Gradin kommer farande. Rickard Fransén blir fri och slår in pucken i mål. Backen Rickard Fransén fixar till 4-2. Laget är på väg mot viktiga poäng runt det där slutspelsträcket vi talade om tidigare. AIK lyfte sig faktiskt i slutperioden och gjorde det riktigt ordentligt. När man plockar samman Bosse Berglund och bröderna Gradin i en och samma kedja, ja då får AIK helt enkelt en toppkedja. Och plötsligt hittade de tidigare något virriga backarna också rätt. Inte bara i försvarsspelet, ni såg just Rickard Fransén. Här är AIKs finaste anfallskombination i matchen. Se så fint Odd Nilsson spelar fram en ny back här. Petri Limatainen och det är 5-2 till AIK. Två backmål på tampen av matchen avgör alltså tillställningen. Rickard Fransén och Petri Limatainen. 5-2 till AIK som reste sig starkt i den tredje perioden. Vi är i slutsekunderna nu. Då både ville och kunde laget mer än Björklöven. Björklöven som faktiskt gjorde ett blekare intryck ju längre matchen pågick. Här är det Hans Edlund som försöker spela fram Tore Ökvist. Men Björklöven hade inte särskilt mycket att säga till om i den tredje och sista perioden. Nu har ju inte Björklöven lika mycket att spela för som AIK i det här skedet av serien. Det kan ju vara en förklaring till att det gick som det gick ikväll. Bara 6 sekunder kvar att spela nu. Thomas Gradin, kanske banans bästa spelare, vinner tekningen, tar hand om pucken och så går slutsignalen. Striden kring slutspelsträcket går alltså vidare och med kvällens resultat blev den faktiskt än mer intressant.